Jag tycker att vi har ett ansvar för skattebetalarnas pengar. I synnerhet i kärva tider när vi måste prioritera hårt. Då är det kanske rimligt att man också ser över vissa kulturpolitiska insatser till förmån för till exempel vården, för skolan, för omsorgen. Och där är ju tyvärr då Miljöpartiet, är ju, ni hade ju ändå regeringsmakt i nästan 8 år och har fått väldigt mycket kritik för just att ha styrt kulturen extremt hårt mot mångfald, mot feminism och den typen av saker. Det vill säga att påstå att offentligt finansierad kultur inte är politiskt styrd, det är ju att föra väljarna bakom ljuset. Den kommer alltid, så fort den är offentligt finansierad så kommer den också att vara politiskt styrd i någon mening. Därför tycker jag att det är bättre att den offentliga kulturpolitiken fokuserar på sånt som vi på riktigt kan bygga ett samhälle kring. Barnkultur, vi kan lägga det på kulturarvet, men jag tycker det är helt vansinnigt att skamlös vinhora får skattepengar för att läsa sagor för barn. Där går åtminstone min gräns.